Du var ju med i Centerpartiet. Men du blev alltså inte förvånad när det kom fram att Centerpartiet är infesterat av islamister? Ja, det kanske i och för sig tar i lite, men nej, jag är inte jätteförvånad, och det har också lite att göra med att man har ett litet trauma som jag tror man har påverkat partiet i invandringspolitik och när det gäller mångkulturfrågor och så. Jag vet inte om du känner till det här Sjöbo-partiet och den historien som var. Att det var några gamla centerpartister som ville ha en folkomröstning i Sjöbo om invandring. Och säga nej till att ta emot asylsökande i kommunen. Och de blev liksom uteslutna av partiet och sen så har det härjat som att Centern har liksom lite bruna rötter, vilket ju delvis faktiskt stämmer, men det är långt tillbaka i tiden. Då har man liksom velat överkompensera lite där, tror jag. Och sen så blev man väldigt också orolig över att det var nästan inga invandrare som på listorna. Jag fick ju bli någon form av invandringsalibi ett tag. Jag tyckte det kändes väldigt konstigt. Men jo, du framstår som svensk. ja, det blev jättemärkligt. Så att därför tror jag att man lite lätt omfamnar idéer också som hänger med nya personer kanske. Istället för att granska idéerna ordentligt. Och så fick man in en del islamister, absolut. Precis som Miljöpartiet. Man var så ängslig i de här frågorna och måste nästan överkompensera att man har så få med invandrarbakgrund på sina listor. Vilket gör att man nästan tar in vem som helst. Men hur tycker du att man motverkar en sån utveckling då? För du beskriver ju dem som positiva förut, tidigare i grunden. Sen spårar det ur. Hur skulle du säkerställa att ditt parti inte går i samma riktning? Du beskriver det som ett liberalkonservativt parti. Det började bra, sen blev det långsamt men säkert mer och mer multikulti-galet helt enkelt. Ja. Den här vänsterprogressiva. Det är intressant hur våra högerpartier i Sverige har ju liksom högerekonomi politiskt så. Men när det kommer till kultur och liksom allt liksom samhällsfrågor så är det väldigt vänster. Så här dumvänster. Det är ju problemet med alla högerpartier i Sverige. Att de är höger med vänster. Så man röstar egentligen på vänster när man röstar på höger. Man tar liksom inte värdekampen när det gäller såna här identitetspolitik och postmodernism och sånt. Precis, det brukar jag tjata om ganska mycket, att man lämnar walkover i de frågorna. Man har varit fokuserad på skatt och sådana här saker inom svensk borgerlighet, men man har glömt att man måste liksom våga gå in i statens institutioner, i lärarutbildning, i SVT, i de här sakerna och liksom säga att nej, nu räcker det. Jag tror hela poängen också med att det behövs nya politiska krafter är väl att nya politiska krafter svarar lite mot samtida problem. Sen om hur Medborgerlig Samling kommer att vara om 50 år. Ja, det kanske det behövs ett nytt parti. Ja, vem vet. Man ska inte vara liksom så naiv att tro att man inte påverkas av att vara inne i maktens grytor under lång tid. Så är det ju, och jag tror många är nervösa över att behålla makten till vilket pris. Och då lyssnar man ju extra mycket på journalister och liksom, man tror att artiklar från media har större inflytande på folkets uppfattning än vad det egentligen har. Och då börjar man fjäska för journalister och då går man samma öde som sen. Men förhoppningsvis så kan väl det här att vi försöker att ha en så fri debatt inom partiet som möjligt, att vi försöker ta in personer som har annan bakgrund än ungdomsförbundsbakgrund och det här, och som har egna plattformar att stå på. Att det kan motverka lite den här sekteristiska sättet att säga att för det är det här att man går i flock. Det är nog en hyfsat bra försäkring mot det. Jag skulle även säga att man får verkligen, man ska inte vara rädd för att bli opopulär. Det är ju att många partier bara blir älskade av ingen till slut. För att då tar man ju den här vägen som Centerpartiet gjort och Moderaterna och försöker göra alla till lags och till slut så gör man ingen till lags och sviker sina egna väljare. Så det är också en viktig fråga. Men med Alexander Bard och Katarina Janouch i partiet så är det nog ingen fara att det blir ett islamistparti inom en nära framtid. Nej, det är nog ingen fara att det är någon som tycker illa om oss. Men det kommer vi nog hitta.